Fyll-funktionen är väldigt effektiv, men den gör inte alltid exakt så som du har tänkt dig. Och vi ska ta en titt på varför. I den här cellen vill jag alltså ha 25 gånger 2, så jag skriver lika med och klickar på det 3 gånger F5 och enter. Och jag får till svar 50. Det som har hänt det är ju att vid svaret som kommer i den här cellen kommer från 2 steg till vänster och 4 steg och vänster och 2 uppåt. Och då jag fyller neråt så flyttar även samma stegantal. Men jag vill ju att den här blåa cellen ska förbli i D3 och jag vill att den röda cellen ska flytta ner. Samma sak gäller då jag fyller till höger. Då flyttar också den blåa cellen till höger. Det jag ska göra är att jag kan låsa. Och jag kan låsa vid kolumnen. Och då skriver jag ett dollartecken framför D. Och du har låst kolumnen till D och drar till höger. Så ser jag att nu har vi fortsättningsvis kvar hänvisningen till D3. Och för att låsa till rätt radnummer, eftersom det fungerar inte än, så sätter jag också ett dollartecken framför radnumret. Och nu kan jag fylla neråt och till höger. Man kan göra det här på ett annat sätt. Jag väljer cellen som har den här viktiga koefficienten, högerklickar och definierar namn. Och jag kan kalla det lön. Och istället för att använda mig av det här så skriver jag helt enkelt lön. Och det här kan jag också kopiera neråt och till vänster. Så det blir lön gånger F9, F10 och så vidare.